system. Alla lovar men inget sker. Tror de inte att jag ser? Det är bråttom, det finns gott om, det finns gott om plats att bygga en framtid. För jag vill ha en egen lägenhet, ett eget kryp in. Ja, jag tror att du vet hur det känns att inte vara hemma, att inte få bestämma och aldrig vara för sig själv. Och jag önskar att det fanns ett sätt. Jag vill ju bara ha en hyresrätt. Och vad lätt livet skulle bli om det bara var så. Framtid. Undrar hur det då ser ut. Och har jag fått ett hem till slut? Jag tycker de bygger helt utan mål. Nu är det bråttom. För jag vill ha en egen lägenhet, ett eget typ in. Ja, jag tror att du vet hur det känns att inte vara hemma, att inte få bestämma och aldrig vara för sig själv. Och önskar att det fanns ett sätt. Jag vill ju bara ha en hyresrätt. Och vad lätt livet skulle bli om det bara var så. Etta, tvåa, kök eller kokvrå, det spelar ingen roll. Ja, jag tror att du vet hur det känns att inte vara hemma, att inte få bestämma.